Denna yoga nidra är till dig som vill slappna av, ge din kropp en chans att läka och få djup återhämtning i kropp och själ. Ge dig själv den här stunden genom att stänga av notiser på din telefon och stänga ute andra störningsmoment. Se till att du har på dig något varmt och skönt eller lägg en mjuk filt över dig då din kroppstemperatur kommer att sjunka. Lägg dig någonstans där du kan slappna av och lägg dig till rätta. Låt fötterna falla ut mot sidan. Vänd upp handflatorna upp mot himlen. Vi ska börja med att göra en andningsövning som aktiverar vårt parasympatiska nervsystem. Under de här andetagen så säger vi till kroppen att den är trygg, att den är lugn och att den kan släppa taget om stress och spänningar. Andningsövningen innebär 2 andetag in och en suckning ut genom munnen. Ta nu ett djupt andetag in genom näsan eller munnen. Sen lite till. Öppna munnen och sucka ut luften långsamt. Ta ett djupt andetag in. Sen lite till. Och andas ut och suckar ut luften. En gång till. Andas in djupt. Lite till. Och suckar. En sista gång. Andas in. Lite till. Och suckar. Låt sedan kroppen komma tillbaka till sin naturliga andning. Slappna av i hela kroppen. Slappna av i huvudet och i nacken. Slappna av i dina axlar. Låt munnen vara avslappnad. Låt ögonlocken bli tunga. Tillåt dina armar att bli tunga. Känn hur dina hjärtslag saktar ner. Nu är det dags för vila. Ta ett djupt andetag in och känn hur magen växer upp mot himlen. Och när du andas ut, känn hur du släpper taget. Bli medveten om hela din kropp. Känn hur kroppen är varm och tung. Känn hur kroppen smälter ner mot marken. Tänk nu för dig själv. Allt kommer bli bra. Jag är lugn och trygg i mig själv. Allt kommer bli bra. Jag är lugn och trygg i mig själv. Repetera 3 gånger tyst för dig själv. Thank you.
Jag kommer nu rikta din uppmärksamhet till olika delar av kroppen. Notera varje kroppsdel. Känn kroppsdelen. Slappna av och låt kroppen ligga helt still. Helt avslappnad. Detta hjälper din kropp att vila. För nu din uppmärksamhet mot höger sida av kroppen. Din högra hand. Höger tumme. Pekfinger. Långfinger. Ringfinger. Lillfinger. Höger handflata. Baksidan av handen. Höger handled. Underarm. Armbåge. Överarm. Höger axel. Armhåla. Höger sida av din midja. Höger höft. Lår. Knä. Smalben. Ankel. Höger häl. Ovansidan av foten. Undersidan av foten. Alla dina tår på höger fot. Vi fortsätter nu mot vänster sida av din kropp. Din vänstra hand. Vänster tumme. Pekfinger. Långfinger. Ringfinger. Lillfinger. Vänster handflata. Baksidan av handen. Vänster handled. Underarm. Armbåge. Överarm. Vänster axel. Armhåla. Vänster sida av din midja. Vänster höft. Lår. Knä. Smalben. Ankel. Vänster häl. Ovansidan av foten. Undersidan av foten. Alla dina tår på vänster fot. Rikta nu uppmärksamheten mot baksidan av kroppen. Baksidan av huvudet. Nacken.
höger skulderblad, vänster skulderblad, hela ryggraden, höger ländrygg, vänster ländrygg, höger rumpa, vänster rumpa, höger baksida lår, vänster baksida lår, höger vad, vänster vad, höger fotsula, vänster fotsula, rikta uppmärksamheten till framsidan av kroppen, pannan, höger tinning, vänster tinning, höger öra, vänster öra, höger ögonbryn, vänster ögonbryn, området mellan dina ögonbryn, höger öga, vänster öga, höger näsborre, vänster näsborre, höger kind, vänster kind, överläpp, underläpp, båda läpparna som nuddar varandra, tunga, käke, haka, hals, höger nyckelben, vänster nyckelben, höger sida av bröstet, vänster sida av bröstet, revbenen på höger sida, revbenen på vänster sida, övre delen av magen, naveln, nedre delen av magen, bäckenbotten, hela höger ben, hela vänster ben, slappna av i hela kroppen. Smält ner mot jorden. I
Visualisera nu en krispig, dimmig morgon. En bergstopp med snö. En vacker hög gran. En fågel som kvittrar på en av granens grenar. En värmande soluppgång. En smal skogsstig. En stig som leder fram till ett forsande vattenfall. Du kliver in i vattenfallet och känner hur vattnet sköljer över din kropp. Vattnet renar din kropp. Du släpper taget om allt som du inte behöver bära längre. Du är tillräcklig som du är. Du har allt inom dig. Kliv sen ur vattenfallet och vandra på en stig mot solens värmande strålar. Säg detta till dig själv. Allt kommer bli bra. Jag är lugn och trygg i mig själv. Allt kommer bli bra. Jag är lugn och trygg i mig själv. Viska nu tyst för dig själv. Stanna kvar i denna lugna och trygga känsla.
ta ett djupt andetag in och ut. Kan du höra dina andetag? Du kan nu långsamt börja röra på dina fingrar och vicka lite på dina tår. När du är redo, sträck ut armarna och benen. Böj långsamt in ett knä i taget mot magen och rulla sedan över till sidan. Notera hur kroppen känns nu efter en stunds vila. Öppna långsamt ögonen. När du är redo, använd dina händer till att komma upp till sittande och låt huvudet komma upp allra sist. Tack för att du har vilat tillsammans med mig. Från mitt hjärta till ditt hjärta. Namaste.